Idag skulle jag vilja diskutera en stor gigant i vår närhet, nämligen planeten Jupiter. Varför har ingen ordentlig farkost landat på Jupiter och undersökt vad som finns där? Och vad skulle hända om en astronaut hoppade av en rymdfarkost och föll ner i Jupiter? Vad skulle hända då? Det ska jag berätta om idag. Så häng på! Men kom ihåg att ni gärna får prenumerera på den här kanalen. Ni kan trycka på knappen här nedanför och så får ni veta när det kommer videos. Och vi gör så här. Om vi når 500 prenumeranter, då kommer jag släppa en video där jag berättar sanningen om liv i rymden. Så kör på det. Men nu kör vi dagens video. Jupiter är våran granne bortom Mars i solsystemet. Och Jupiter är så ofantligt stor att det nästan inte går att förstå. Den är alltså lika stor som om man skulle ta 11 stycken jordar bredvid varandra. Och det är svårt att landa på Jupiter för att Jupiter har nämligen ingen yta. Den är faktiskt en gasplanet, så att all den här ytan som Jupiter är, det är bara gas. Men då tycker man ju att man borde kunna landa och bara flyga in i gasen och se vad som finns där, eller hur? Vad skulle hända om vi gjorde det? Ja, det ska jag berätta om nu. Om vi tänker oss att vi helt enkelt bara kan hoppa av en rymdfarkost och falla ner mot Jupiter. Och en varning, gör inte det här hemma, vill jag bara säga, så att ingen försöker se på det här. Då skulle vi ganska snabbt komma upp i en massiv hastighet av 180 000 km i timmen. Och det beror ju på att Jupiter har ett så högt tryck att du helt enkelt faller mycket snabbare. Om man väger 100 kilo på jorden så skulle man på Jupiter väga 263 kilo. Så trycket är alltså 2,63 gånger högre. Och jag vill inte vara den som förstör kalaset så här, men tyvärr så skulle du dö ganska snabbt. Både av den radioaktiva strålningen, men också av trycket och också av temperaturen. För att en vanlig rymddräkt skulle inte klara av det. Men vad fan, vi struntar i det. Vi tänker oss att vi har en rymddräkt som klarar av allt det här. Och så fortsätter vi vår färd ner mot Jupiter. Vad skulle hända då? Ungefär 250 km ner så når du ammoniakmolnen. Och det är det som gör hela Jupiters mest kända färg. Här är det ganska kallt. Det är minus 150 grader. Så du får hoppas att du har en värmetålig dräkt för att klara det. Dock så kommer du fortfarande se solen. Du har inte helt och hållet försvunnit in i gasjättens innehåll. Nästa grej blir lite spännande. Du kommer nämligen hamna i solsystemets kanske värsta tornado. Jupiter är ju väldigt stor, men den roterar snabbare än någon annan planet i solsystemet. Jorden roterar runt sig själv ett varv på 24 timmar, det är det som kallas för en dag. Men på Jupiter så är en dag bara 9,5 timmar, trots att den är så stor. Och det gör att planeten roterar runt sig själv väldigt snabbt. Och det skapar i sin tur vindar på över 400 meter per sekund. Jämför man med jorden så kan man säga att den allra kraftigaste tornado där man lyckats mäta vindhastigheten motsvarade 134 meter per sekund. Och på Jupiter har vi alltså ungefär 400 meter per sekund. Och det skapar såna kraftiga stormar, så att om du hamnar i en sån, ja då blir det åka av, kan jag säga. Den allra mest kända stormen på jorden kallas för den röda fläcken. Den har funnits minst sedan 1600-talet, då man redan då kunde se den. Och den fläcken, eller ja, det vill säga stormen, är så stor att den skulle kunna sluka jorden tre gånger om. Så ja, lite blåsigt är det. Men vi fortsätter neråt. När vi kommer 370 kilometer ner i Jupiters inre, då kommer vi faktiskt till en plats som har besökts tidigare. Och det är inte utomjordingar, eller? Nej, det är faktiskt rymdsonden Galileo som lyckades ta sig ner hit 1995. Den tog sig så här djupt innan den förstördes av trycket. Ja, för att trycket här på Jupiter är ganska kraftigt. Och snart så kommer det bli mörkare och mörkare. Och snart så är det helt kolsvart. Du kommer inte se något ljus från solen eller yttre rymden. Det enda ljus du kan se är från närvarande blixtar som lyser upp. För det är nämligen blixtstormar i de här krokarna. Och trycket som du upplever kommer vara 1000 gånger högre än trycket på jorden.
När du kommer till Jupiters inre lager så kommer du komma till någonting som lite motsvarar en vätska. Det är varken gas eller fast form, utan det kallas för en superkritisk vätska. Och det beror på att den befinner sig under så högt tryck och hög temperatur att fasgränsen mellan vätska och gas har försvunnit. Förmodligen skulle du kunna simma genom det här ämnet. Men ja, vi fortsätter neråt. Nu har du fallit i 12 timmar och värmen från Jupiters inre gör att det blir varmare och varmare. Och slutligen så kommer det vara lika varmt som på solens yta. Och trycket du upplever kommer vara 2 miljoner gånger högre än på jorden. Nu kommer du ner till nästa ämne som vi inte vet så mycket om. Nämligen metalliskt väte. Och väte finns ju på jorden, det finns i luften här hos oss. Men här har alltså vätet hamnat under så mycket tryck så att det har förvandlats till... ja, metalliskt väte. Förmodligen är detta en väldigt tät vätska med samma egenskaper som metall. Och kanske är den så tät att du kommer fastna och aldrig lyckas ta dig härifrån. Men om vi ändå tänker att vi lyckas ta oss igenom det så kommer vi slutligen att landa på någonting hårt. Och detta är Jupiters fasta kärna. För trots att Jupiter är en gasplanet så har den en fast kärna som väger ungefär lika mycket som 25 stycken jordar. Och den består av sten och exotisk is. Och det är inte is som kommer från någon drink på Bahamas, utan det här är is som skapats inte för att det är kallt, utan för att den har fått så mycket tryck på sig att vätskan har tryckts ihop till is. Och när du väl står här på Jupiters inre kärna, ja, då kommer du ha en väldigt bra rymddräkt om du ska klara det här. Förmodligen kommer du aldrig ta det härifrån. Temperaturen här ligger förmodligen på 24 000 grader Celsius. Och trycket som du upplever är 25 miljoner gånger högre än på jorden. Och för att beskriva hur mycket tryck det här är, så kan du tänka dig att du skulle ta världens största oljetanker och ställa den ovanpå en post-it lapp. Så högt är trycket på den här platsen. Så då vet ni det, vad som skulle hända om man hamnade på Jupiters inre kärna. Och återigen, försök inte det här hemma, det kan bli alldeles för farligt. Tack så mycket för att ni har tittat. Om ni gillade det ni såg så ge gärna en tumme upp och skriv gärna vad för mer typ av videos ni skulle vilja se. Vill ni se en video när jag pratar om universums storlek kan ni titta här. Vill ni hellre se en video när jag pratar om vad som händer om man sugs in i ett svart hål så kan ni titta här. Annars önskar jag er ha det gott, trevlig vecka och vi ses nästa gång. Hej då!